Varje dag kastar vi i Sverige flera ton skolmat. Mest för att många elever inte äter maten. Jag ville göra något åt det. Och jag tänkte att om eleverna själva fick beställa maten skulle förmodligen flera av dem äta den. Så jag tog fram en app där eleverna kan göra just det. Idag används den i 5 skolor och det funkar. Närvaron i de här skolmatsalerna har gått upp och svinnet har minskat. Jag har varit entreprenör i många år och det här är det roligaste jag har gjort. Det här kan verkligen göra skillnad om många skolor börjar använda appen. Så att fler barn äter skolmaten och orkar lära sig mer.